Välkomna hit till Huddinge och till Flemingsberg. Jag heter Rebecka Valan och jobbar på Stockholms läns museum som konstintendent. Och idag ska vi titta lite närmare på husen här i området som du kanske har sett när du åker med pendeltåget antingen söderut eller norrut eller kanske på Huddingevägen. För de är ganska svåra att missa. De är väldigt höga och färgglada. Och Västra Flemingsberg, det stod klart 1974 och det är en del av det som kallas för miljonprogrammet då Sveriges riksdag 1965 beslutade att det skulle byggas 1 miljon bostäder i landet för att råda bot på den dåvarande bostadsbristen. Och den arkitekt som kopplades in, det var Hans Martell. Och när han kom hit så var det var en skogsplatå. Det var mycket gran, det var mycket tall och en hel del lövskog också. Och han bestämde sig för att spara på den här naturen. Han ville spara så mycket som möjligt av naturen. Och då blev det så att husen fick istället byggas väldigt höga. Samtidigt så var området kuperat. Och det löste han genom att förlägga de högsta husen i sänkor. De har 12 våningar. Och de lägre husen med 8 våningar, de förlade han på höjder. Och på det sättet så åstadkom han en jämn silhuett. Det vill säga att alla husen har samma takhöjd över havet. Ganska tidigt så kopplades också konstnären Gert Marcus in. Och Gert Marcus, han kom från Tyskland och han började sin bana som landskapsmålare. Det vill säga att han målade tavlor som föreställde landskap. Och en konstnär som han var väldigt fascinerad av, det var Cézanne och hur han byggde upp sina målningar. Han bestämde sig för att ge fasaderna färg. För det fanns ett hus som var klart då när det här området höll på att planeras. Och det huset, det var Huddinge sjukhus. Det hade invigts 1971. Och fasaden på Huddinge sjukhus, den är av grå betong. Den har inte bara ren grå utan det är olika strukturer i den här gråa. Men det var en målsättning med husen här i området, att ge dem färg som kontrast till just Huddinge sjukhus. Så han tog fram 15 olika kulörer som spände från gult till rött och från blått till grönt. Och han var ganska noga med att se till att de här färgerna inte skulle konkurrera mot varandra. Så som vi ser på den här gården så har vi en fond som är väldigt grön, starkt grön. Medan de omgivande husen har en gråvit yta. Och 2/3 av husen här, det blev sammanlagt 18 hus. De har just en gråvit yta. Medan den resterande 1/3 som mäter 30 000 kvadratmeter har färger på sig. Och när du går här i området så förändras husen. Ingen gård eller ingen huskropp är den andra lik. Så du bidrar också till att förändra det här konstverket, det här jättelika konstverket. Så småningom på 80-talet så gjorde man en del förändringar på husen. Man glasade in balkongerna och på en del hus så la man också tegel på socklarna istället för den betong som var planerad från början. Men den finns kvar på en hel del hus. Och Gert Marcus då som började sin bana som landskapsmålare. Ja, här kan man säga att han har ju målat ett helt landskap istället med de här färgglada husen.